Välkommen till Lexikon, en podcast där vi varje vecka läser in en artikel från Wikipedia. Det här är ett bonusavsnitt om Midvinterblot. Midvinterblot är ett blot, en offerit, i fornordisk religion. Den exakta tidpunkten för blotet är omstridd. En del menar att midvinter hölls vid vintersolståndet i december och att den kan ha sammanfallit med den germanska hedniska julfestligheten. Och den kallas därför, i vissa sentida källor, jolablot eller julblot. En vanlig uppfattning i aktuell forskning är emellertid att den inträffade i mitten av januari. Den senare tidpunkten kommer av att midvintern mitt på vinterhalvåret, ansågs infalla 14 januari. Om midvinterblotet vet vi inte mycket. Den enda tidiga källa som beskriver ett midvinterblot är islänningen Snorre Sturlason, som nedtecknade 200 år gamla muntliga traditioner från Uppsala. Snorre sammankopplade midvintern med julfirandet, något som idag ifrågasätts. Midvinterblotet var det högtidligaste av de årligen återkommande bloten. Vid midvinterblotet offrade man boskap för att vinna gudarnas gillande och välsignelse över den groende grödan. De viktigaste offerdjuren, vilka kött kokades åt vid blotet, var häst, svin, nöt och får. Man ägnade sig åt överdådiga dryckeslag med offeröl. Uppgifter om människooffer förekommer också i tidiga källor. I anglosaxiska källor från samma tid beskrivs en högtid kallad Zumbel, som var en fest med liknande inslag som det nordiska midvinterblotet. Midvinterblotets offrande och offeröl övergavs och förbjöds med Nordens kristnande, medan julhögtiden kristianiserades, det vill säga kläddes i kristen dräkt. I Medeltida sagor. En okänd författare skriver på 1200-talet i Orkneyinga Saga att småkungariket Kvänland offrade årligen till Torre, den tidiga norska kungen Frost alternativt Tor, mitt i vintern. Detta har tolkats som Torremånaden, det vill säga januari. Snorre Sturlason talar om ett huvudblot i Svealand i Goemånad, Göjemånad, det vill säga i februari. I avsnitt 77, om landsindelning och lagar i Svittjord. I Olof den heliges saga i Heimskringla. I Emil Olssons översättning blir det I Svittjord var det gamla landsed, så länge hedendomen rådde där, att ett huvudblot skulle äga rum i Uppsala i gode månad. I nutid. Sverige. Inom modern asatro och fornsed i Sverige utförs blodceremoni följt av julfestligheter vid vintersolståndet, alltså några dagar före julafton. I Sverige utförs modern blodceremoni utan blodsoffer, men som en nyanlig ceremoni med inslag av sejd och galder, sång. Fokus ligger ofta på solens återkomst, önskan om god årsväxt, men även på vinterns och julens makter, som Ull och jollner. Det efterföljande gillet har ofta traditionellt julbord. Ibland använder rörelsen det fornengelska begreppet jul för att markera att det är frågan om förkristet julfirande. Island. Thorablot av Torre, som var januari i den isländska kalendern, och blot är en modern, vanligt förekommande isländsk sed som startades av studenter senast 1873 och som firas enligt den gamla kalendern i januari. Thorablot kan ha karaktär av en privat middag eller av större arrangemang med scenframträdande följt av dans. Dagens avsnitt lästes in av mig, Mattias Halberg. Följ oss gärna på Twitter, @lexiconpod eller på facebook.com lexikonpodd. Vi hörs igen nästa vecka.